Hej och varmt välkomna till en ny video. Ja, det var ingen farlig cruisingen i alla fall. Postnord hade ju sullat bort servopumpen. Den var ute i cyberspace och snurra. Så den dök inte upp förrän idag. Idag är det tisdag. Det är alltså en vecka försenat i princip. Så nu är äntligen servopumpen på plats. Så nu ska vi skruva ihop skiten, sen drar vi upp till Classic Car Week. Och krämar ur det sista ur det. Så den här videon är väl en Classic-video helt enkelt. Så det är bara att haka på och se vad som händer där. Alltså det här du får parkera. Är det bara här du får? That's why I thought so they could do the right thing. That's why Jaga sent me to tell them the truth. Cause it's a disgrace to the human race. Some are flying very high, some are flying very low. Där, det var väl det jag fick ihop på den här videon. Så se till att prenumerera, gilla videon, ge den en tumme upp eller ja, vad som helst. Följ mig på Instagram, allting kommer snart. Hoppas vi syns i nästa video. Den kommer ganska snart. Jag ska sätta mig och redigera den nu. Så det var allt jag fick ihop från Classic. Ha det bäst.